Välkommen till gastronomiska samtal här på Smaka på Stockholm. Jag är väldigt nyfiken på Charlotte Blad André, vd för Organic Sweden. Berätta först lite kort, vad är Organic Sweden? Organic Sweden är bransch- och intresseorganisation för alla aktörer på den ekologiska marknaden. Så man kan säga att vi representerar allt från ekologiska lantbruk, ekologiska små och större livsmedelsföretag, dagligvaruhandel och grossistled. Och sen har vi även flera organisationer som medlemmar som verkar för samma mål. Det är Krav, Ekologiska lantbrukarna, Ekomatcentrum, Naturskyddsföreningen. Och sen ett antal ekologiska kockar och bagare och matskribenter och forskare som också verkar för samma mål. Det är ett sätt att försöka samla den ekologiska världen när det gäller mat. Då. Ja, så kan man säga. Det hela började med att vi bjöd hit representanter för Organic Denmark. Och vi var väl ett 50-tal personer från olika företag och organisationer som var och lyssnade på deras verksamhetschef. Och när han slutade så sa han att borde inte ni ha ett Organic Sweden? Och det här var väl drygt 2 år sedan. Och vi alla i rummet tyckte att det var en bra idé att skapa en egen plattform för samverkan för det ekologiska. Så det har vi gjort sedan dess. Okej, och det ekologiska är ju på stark frammarsch. Mm. Känner ni det? Absolut, det känner vi av. Men det är fortfarande en lång bit kvar att gå. Så att vi behöver samverka för att den här utvecklingen ska fortsätta. Vad vill ni först och främst uppnå med samverkan? Vi har satt 2 stycken tydliga mål för vår verksamhet. Det ena är att försäljningen av ekologisk uppgår till 20% 2020. Och där ligger vi på 8% idag, så där har vi en bit kvar att gå. Men med den försäljningsökning som vi har sett de senaste åren så kommer vi nå det målet ifall det fortsätter på samma sätt som hittills. Och så har vi också ett exportmål på 2 miljarder 2020 som vi vill att den svenska ekologiska livsmedelsexporten ska uppnå till. Men det där senare är ju jättespännande. Jag har ju jobbat lite med exportfrågan. Det är ju väldigt spännande. Hur ska vi nu få en export och varför ska vi ha en export överhuvudtaget, det ekologiska? Det är en bra fråga som jag ofta får och har fått tidigare när jag också drivit egna ekologiska livsmedelsföretag. Och då tänker jag att som företagare så ser man ju inte sin försäljning utifrån en viss landsgräns. Utan man är ju intresserad av att sälja till alla som vill ha de produkter man producerar. Och ju mer jag kan sälja desto bättre. Jag får upp mina volymer och jag kan kanske komma ner lite i pris. Eller så kan jag få lite mer betalt på någon annan marknad. Och framförallt så är man ju inte lika beroende av vad som händer på den lilla marknad där man är. Utan man kan ju känna en trygghet i att man har avsättning på flera håll. Ifall hemmamarknaden under någon period skulle gå ner så kanske det går upp någon annanstans. Så jag tror att det här med export är väldigt viktigt, inte minst för mindre företag att känna att man kan nå ut till fler. Jag vet, jag var ganska tidigt ute och vi mötte en internationell publik med ekologiska och svenska hantverksprodukter och vi fick väldigt god respons. Och det var väldigt stärkande för alla producenter faktiskt med visa att vi håller väl en internationell konkurrens. Ja. Men hur ska vi ta oss över den tröskeln? För Sverige är ju bulk, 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 bulk. Ja, vi måste bli mycket bättre på att lyfta fram våra egna svenska, även mindre småskaliga företag. Och titta lite grann på hur våra grannländer gör. När man med stolthet tar med sig små företag ut på internationella mässor och i andra sammanhang för att visa upp det fina man har. Och här har vi ju massor i Sverige som bara väntar på att få liksom, lyftas fram och nå ut. Och här behöver vi också ha den här plattformen för samverkan och kanske också ha stöd från annat håll för att hjälpas åt att få ut våra fina svenska ekologiska livsmedel. Jo, men det känns ju som att det sitter fast någonstans när man tittar på exportfrågan. Det handlar väldigt snabbt om stora flöden. Och jag tror jag pratade med en producent av balsamicovinäger i Italien i Modena. Och han sa att jag självklart. Jag har 51 flaskor i Norge, jag har 120 flaskor i USA. Precis. Och det tycker jag var så spännande. Ja. Så där var det liksom
Vi har någon vana i Sverige av att det ska vara så storskaligt allting. Men det måste inte alls vara storskaligt för att det ska gå att exportera. Ja, själv exporterat ekologiskt godis i ganska små volymer. Men till rätt typ av butiker eller butikskedjor runt om i Europa. Och även faktiskt till Hongkong. Och det är ju en jättebra möjlighet att nå ut på det sättet och få fler försäljningskanaler. Och... Jag tittade på, vi har ju precis fått en livsmedelsstrategi. Ja. Och jag läser den så kändes det, men det här är ju inte offensivt. Har jag läst fel eller? Vi får väl se vad som händer. Nu så har vi ju fått en handlingsplan kopplat till livsmedelsstrategin också. Och det är ju inte riktigt färdigmejslat här vad som kommer att ske i nästa steg. Och jag tror att vi måste fortsätta trycka på för att det ekologiska, nu har man ju satt mål för ekologisk både konsumtion och produktion, vilket vi tycker är jättebra inom Organic Sweden. Och det står också en hel del kring export av ekologiska livsmedel. Så att nu måste vi se till att det här går från ord till handling och vara med och trycka på för att beslut ska fattas även fortsättningsvis här. Får ni vara med vid ordet och utforma nu då handlingsplanen? Senast förra veckan hade vi två spännande möten både med vår miljöminister och Jordbruksverket och har framfört hur vi ser på de här frågorna och vad nästa steg behöver vara. Vad behöver nästa steg vara? Ja, jag tycker det är väldigt viktigt att vi fortsätter titta på det här med vad är svenska mervärden när det kommer till livsmedel. Också mot bakgrund av att vi gärna tänker storskaligt och i stora volymer. Men svensk mat står ju ofta för att det är rent, naturligt, att det är trovärdigt. Och det är dessutom en ekologisk certifiering. Så finns ett stort intresse utanför Sveriges gränser av den här typen av produkter vi har. Så jag tror verkligen att det är på de här typerna av kvalitet och mervärden som vi ska sälja. Och inte börja tänka att vi ska försöka konkurrera med lägre pris eller sämre djurhållning eller sämre, lägre krav på produktionen. Utan det kommer vi aldrig kunna göra i Sverige med de lönenivåer vi har och de kostnader vi har för vår produktion. Utan kvalitet och mervärden som inte minst den ekologiska produktionen står för, det är det vi måste konkurrera med. Jag tänker så här, när jag hör dig så tänker jag så här, okej, en bra sak nu som vi ska tillägna oss, vilket hela det nordiska matmanifestet byggde på från början, det är att nu måste vi bli stolta och börja berätta vad vi har och vad vi är bra på. Det måste vi verkligen bli och förstå att vi har mycket här som verkligen ses med goda ögon från andra håll i världen. Lyfta fram det, vara stolta över det och... Våga vara förebilder, våga visa på möjligheter. Verkligen. Charlotte, jag tror du blir en jättebra ambassadör. Jag hoppas vi kan samarbeta vidare med Rädda Världen. Detsamma. Tack så mycket. Tack så jättemycket.